Testing 1 2 1 2. Funkar det här? Hör ni mig? Bra. Tjena allihopa och välkomna till Helgtipset vecka 41. Vad har du att säga, Pinken? Jag är nyrakad. Kolla här. Vi kollar på Pinken här. Så här ser han alltså ut nu. Utan skägg. Och jag hoppas att jag lyckas klippa in en liten del av Pinken förra veckan när han hade skägg. Kan inte ni kommentera och säga vilket ni tyckte bäst? Pinken med skägg eller Pinken utan skägg? Vad tycker du själv? Med. Kan inte du ta den här och så kan du väl guida våra tittare till den första kampanjen? Mm, det kan jag göra. Häng med. Precis, jag och Daniel är ju alltså på studiebesök här nu på vårt nya lager. Ska kolla runt lite, kolla vad vi kan hitta för kampanjer. Och redan här ser jag en. Våran P100, den dunkar vi ner 300 spänn överligen. Finns i 26 och 29 flex. Boom. Nästa kampanj. Då får ni följa med lite längre bort. Vi får gå runt lite så får vi gå lite sixa. Sen kanske Daniel kan ta nästa kampanj. Så byter vi bara den kanske. Det är jätteroligt för er att kolla när Pinken tränar. Men det är nämligen så här, vi har en ny maskin. Och det är den vi ska testa idag. Nästa kampanj är Adidas skor. Nu blir det svårt, Pinken. Bra, Pinken. Adidas Stabil X. Hashtag X. Ja, Pinken, vad är det någonstans? Här! Yes! Kolla vad bra. Adidas Stabil X. Adidas Stabil X är en väldigt lustig sko. Det är den gamla heliga Stabildojan. Riktigt trött modell. Men den har uppdaterats med den här sköna dämpningen där bak. Mycket, mycket lättare och smidig. Mindre missöde med min telefon där. Batteriet 3% kvar. Och jag skulle säga att det här är Galantes val. Om det är så att vi inte hinner mer så säger jag redan nu att sista kampanjen, vad är den, Pinken? Textreme! Textreme 2,6 och 2,9. Ni får då för 13,99 bara över helgen. Ha nu en trevlig helg! Ha nu en trevlig helg! Dör det!